Klockan är väl ungefär 5-6 tror jag. Och vi har kommit en halv fem. Vi har kommit ganska långt på Kalle Bubbelägge. Just nu har vi just passat fast kastaren här. Och den väger ganska bra faktiskt, mycket bra mot det jag trodde. Vi ser att det är en tyngre del och en lättare del. Så är det, det krävs inte mycket för att man ska. Visa balansen lite igen. Ja, exakt. Det är bra sen. Kameran går. Nej, med lilla motvikten. Vi har kommit till gruppens, ja, jag vet inte hur många fel har skett, så det är första konstruktionsfel. Om vi kollar på bommen här så har den blivit krökt. Detta beror på att vi har tagit en större motvikt. En slägga på betongvikt på 50 kilo plus kättingvikt och Ja, originalröret. En aning mer böjt än vad det var innan. Så det. Men resultatet blev bra. Det var ett helvete dock att hålla uppe denna, knacka och vinkla så vi fick in röret rätt igen. Men tre stycken så klarar vi det. Och det här röret ska nog inte gå att böja lika lätt i alla fall. Nu fick jag någonting. Ja, bomben är tillbaks. Förstärks lite igen. Christian just nu. Sitter han från början? Looking good. Ja, efter mycket ihärdigt arbete så har vi äntligen bytt stång. Och Christian sätter på den sista bromsklossen. Kom igen! Bromskloss. Ja, så att stången inte åker ut i alla fall. Lite mer för att röja. As good as new again. Ja, Christian. Just nu håller jag en väldigt speciell bräda här i handen. Detta brukade vara toppen på en tree butcher, men det var lite för klen för att hålla emot den nya motvikten, så det där hände. Och Och vi funderar nu på att förstärka den, så vi ska såga till några brädor och förstärka den med, så får vi försöka. Vad är det vi behöver här? Det som inte skulle vara kvar. Förlåt, det var glömt, sa du. Ja. Jag kan lacka bort lite tyngd på motvikten som gjorde att den pajade från första början. Gick av. Så nu ser det lite stenaktigt ut. Så,
slungen här. Det var synd att vi inte fick på bild när vi lyckades knäcka den här stommen vid provskjutningen, så att säga. Men man kan inte få allt. Det här är tribatchen då. Så klar som den någonsin har blivit. Och funktionen är en stor vikt där uppe som är kopplad till en bom som går ner. Där vi har centrerat ett rör genom bommen ner genom där, som vi ser, in i de här stommarna. Ner till kanten där rakfyllningsmekanismen är. Laddningsprojektilen ligger där i. Och idén med allt detta ska vara att den här systemen. Idén med detta är att när denna åker ner så kommer den dra upp i en rotation denna stommen. Så att denna delen kommer alltså peka. Jakob, andra åskådare. Jag kommer till punkten då slungan är modifierad, klar, färdigbyggd och redo för sitt första test. Fem meter långt bort och du är alltså projektilen. Två kilo projektilen. Consider it a challenge.